Vi står här i Johans grannars kök. Ja. Mm. Lagar mat. Och vad ska det bli nu för något? Det ska bli en maträtt som vi lagar i min grannes form där. Det blir nämligen kyckling i piripirisås. Oh. Vad tror du vi behöver till det? Vänta, låt mig gissa. Ingefära, vitlök, lök, paprika, kokosmjölk, kyckling. Kommer du ihåg allt det i huvudet? Jag har sån koll. Och så råkar det finnas här precis. Ja, det är jättebra. Det här ska vi använda oss av. Och så ska vi toppa det lite med babyspenat och granatäppelkärnor. Oj. Kan inte du vara så snäll och dela kycklingfilén lite grann som vi har? Det ska vara kycklinglårfilé, men det går lika bra med kycklingfilé tycker jag. Men bara dela den så att det blir ungefär samma tid. Den ska vara inne i ugnen. Jag ser till att göra den här lilla basen eller grytan som vi ska mixa ner som kycklingen ska koka i. Som blir själva piripiribasen. Men hur är du när du tittar på festivalen då? Mm. Är du engagerad eller är du lite sådär, ja, ska vi sappa vidare? Eller? Nej, jag är ganska noggrann med vilka jag bjuder hem, som du märker. Mm. Uh-huh. Därför att jag kräver ett visst engagemang. Mm. Man får inte komma och bara liksom slötitta eller liksom prata för mycket under själva tävlingen. Och så ska man tycka om och ge poäng och sådär. Det är vi hemma också. Det är ett fåtal som blir kvar som jag kan bjuda. Invigda. Vi brukar göra så hemma när vi har Melodifestivalskvällar. Då får alla, vi poängsätter och så. Men sen får alla i uppgift att man får någon att heja på. Så man drar en lott och det numret man får. Därför att jag är sådär, jag är lite blödig. Jag tycker synd om dem som det kanske inte går så bra för. Och då är det jättebra om det blir stämningen. Så att även om någon som kanske är dålig, nu ska man inte säga att folk är dåliga tycker inte jag. Men kanske någon som är mindre bra då. Ja. Så det är kul att det är någon som i alla fall när de, om de kanske bara får ett poäng. Så blir det den eller de som har fått det. Så blir det såhär, ja! Även om de inte tycker det så måste de det. Och det här går folk med på? Ja, de är så tvungna. Annars får de ingen mat. De får sätta sig utanför dörren som Dino i Flinta. Har du något hot inblandat i det här också? Att om ni inte gör som jag säger? Nej, lite blödiga ögon. Bara så här, men vill ni inte att alla kan få någon att heja? Ja, men, de där ögonfransarna kan ju övertyga vem som helst. Då så, då har vi lök och vitlök och morötter här i. Jag ska ta och steka det lite grann. Innan vi fortsätter med fler ingredienser. Fortsätt. Så Nanna, du kan väl ta bort pärlkoskosen som jag tänkte vi skulle ha till. Den var ju inte helt lätt att hitta. Men den kan vara... Man får vänta tills det är klart. Oh, det är en låt! Man får vänta tills det är klart. Alla kommer, det är underbart. Nej, det är där. Jo, Ska vi ta och hacka lite piripiri? Piripiri. Men det där är jättestarkt. Mm. Det där tänker jag inte smaka. Kan inte du göra det? Mm. Den kommer att svullna upp. Åh, oh, vad snabbt det kom. Den starka smaken. Är så stark. Jaha. Det är bra att vi ska blanda ut det. Åh, det här. Det är mycket vatten. Finns det någon vitt puder? Fick lite svettpärlor. Gud vad det är roligt att laga mat med dig. Det ska på spisen när du har rört färdigt om cirka 20 minuter. Och så får det koka och bli mjukt, så morötterna är mjuka. Då har jag kontrollerat så att kycklingen är färdig. Vad tycker du? Ser det bra ut? Så toppar jag med lite granatäppelkärnor. Vad säger du? Det verkar... Åh, vad är det gott med mat? Perfekt. Det är dags för... Nu börjar Melodifestivalen. Det är alltså kyckling i piripirisås med pärlkoskos. Godkänd av Nanne Grönvall. Tack för att ni tittar.